Ya la grabar ese mes a mí nu al blek. Vad säger han då? Vad var det som kan ni bara berätta lite snabbt parti? Vad var det som hände? Åh, jag vet inte. Vi satt i omklädningsrummet. Och sen jag blev mobil. Du vet, du började skriva till mig. Du bajs, var du sämst? Jag tänkte, det är dags! Det är dags! Det är dags! Walla, ge mig M9 bara. Sen,